Så egentligen är det så här, eller om det här systemet fanns nu idag, då skulle det säga att om frihet vore det mest ekonomiskt effektiva, så skulle det vara värt som en investering att satsa på det. Till skillnad från ett demokratiskt system där man måste övertyga i Sverige 2 miljoner människor, typ 3 miljoner. Ja, För att få egen majoritet. just det. Just det. Och men medan du här, du behöver bara vinna förtroendet hos några få eller några hundra investerare för att kunna få igenom den här planen. Just det stämmer. Det behöver inte nödvändigtvis vara invånare i din koloni som investerar i dig. Det kommer ju fortfarande vara ett utbyte av företagsamhet, företag som investerar i samhällsformer, i idéer. Så länge du har någonting som andra kan tänkas se som ekonomiskt gångbart, så har du en plattform i dubbel bemärkelse. Och jag kan ju nämna att den här seasteading-rörelsen som den här kallas, den har ju kommit till av någon som brinner väldigt mycket för att uppnå frihet idag och försöker göra det på ett så praktiskt sätt som möjligt. Och den drevs och den skapades av Patrick Friedman, son till David Friedman, son till Milton Friedman. Just det, Och stämmer. så det här är ju ett av de, vad ska man säga, de mest avancerade eller tekniska förslagen som har kommit fram på hur man ska kunna uppnå frihet i dagens miljö. Ja, det är det helt klart. Jag menar, bakom den här organisationen är ju inte bara en hypotetisk idé, utan här har vi ett väldigt driv. Många som är investerade i den här processen, de har ju drivit företag, framgångsrika företag förut i Silicon Valley, i Kalifornien och så vidare. Vad heter han? Den största investeraren heter James Hogan. James Hogan. Jag antar att de söker febrilt efter fler investerare, men samtidigt så finns det både ekonomiska muskler och know-how bakom det här projektet. Och man kan nog inte anta något annat än att de här personerna har väldigt goda kontakter inom affärsvärlden och inom den ekonomiska världen. Så att detta är någonting att hålla ögonen på, definitivt. Och det är ju troligtvis just av en konsekvens av att det är en idé som är ekonomiskt gångbar och inte kräver att man ska behöva vinna förtroendet av flera miljoner människor för att kunna få igenom idén. Nej, ja, precis. Det här är ju en entreprenörsidé. Jag menar, politik har ju inte så mycket med entreprenörsverksamhet att göra. Det finns ju en teori om politiska entreprenörskap som inte är speciellt tilltalande för politiker dock. Okej, jag är inte bekant med någon annan, Public choice-renteori. Jo, nog är det så att även på en politisk marknad måste man sälja idéer, måste sälja sig själv om man säger så. Men att i det här fallet så räcker det ju med ett fåtal investerare. Här behöver man inte ha folket vart fjärde år informera dessa om de här idéerna. Någon som oftast väljer med mycket mindre ekonomiska incitament. Här finns det en direkt avkastning att få för investerare potentiellt sett. Här krävs det färre investerare, färre allmän medvetenhet om detta projekt för att det ska kunna lyckas. Det är på väldigt många sätt mycket mindre trögt än ett politiskt parlamentariskt system. Det är ju det som är ett väldigt bra alternativ för oss som vill ha frihet. Men det finns ju andra alternativ också. Och ett av de alternativen är ju ett som jag är väldigt kär för. Och det är ju att försöka bryta sig ur svenska staten. Eller bryta sig ur den staten man bor i. Och antingen då att ta ett område, att man köper ett område och förklarar det fritt från statens suveränitet. Eller att förklara sig själv som individ att vara fri från statens suveränitet. Att man då siktar på en territoriell eller extraterritoriell secession. Precis, det är ju som man skulle kunna säga den
allra snabbaste vägen, det är att inse att man redan har ett kapital och att man har land. Så varför inte bara utropa sig självständig direkt? Istället för att kringgå statens lagar, istället verka in mitt i dem. Problemet där är ju att staten inte speciellt tycker om idén om att en individ eller en grupp individer säger sig vara självständiga och inte behöver lyda under en deras lagar och att de gör det på deras territorium. Precis, det är ju just så... någonting de gillar. Nej, det är ju så mycket mer konfrontativt än att anpassa sig till spelreglerna som ändå Seastead Institute försöker göra i någon mån genom att gå ut på internationellt vatten. Det gör de verkligen, ja. Precis, så att... så att detta är ju den intuitiva vägen, men också den väldigt konfrontativa vägen. Mm. Så det sätter höga krav på den som gör anspråk på att vara självständig, att verkligen klara av att balansera den här rollen som medlare mellan statens våld och sin egen suveränitet. Men även om den så att säga lider av problemet av att den inte kan så att säga spela enligt statens spelregler på samma sätt som att Seastead kan göra, så har den ändå vissa fördelar som jag skulle vilja peka på. Och det främsta på det planet är ju att man om det skulle lyckas så att säga, så behöver man inte flytta ut på havet, vilket för de flesta är en främmande miljö. Jo, precis. Alltså, det är ju mycket mer tilltalande att agera inom den sfär man redan rör sig, och människan är trots allt en landbunden varelse, så att precis så är det ju, att det är mer intuitivt att försöka göra något av det man har, kanske. Men frågan är hur rationellt är det, hur goda möjligheter kan man se där om man granskar fallet? Jag skulle säga att sannolikheterna för att en secessionistisk rörelse skulle lyckas i Sverige idag eller i något annat land är tämligen lågt. Det är inte speciellt stor sannolikhet för att det skulle lyckas. Nej. Men om man jämför det med andra liberala strategier som den mest populära idag i Sverige, nämligen att försöka göra det genom demokratisk väg, som vi diskuterade förut, just ja. Det, så har en mycket större sannolikhet att lyckas. Och det är bland annat för jag har gjort lite undersökningar. Det hoppas jag verkligen. Ja, jag ställde en undersökning på Flashbacks forum om hur många av de som var där skulle tillåta ett gäng liberaler att bryta sig ur svenska staten. Just. Och det jag fick reda på där, det var att 60% av de som svarade på enkäten sa att de skulle tillåta libertarianer att köpa en bit mark och sen förklara den vara självständig från staten Sverige. Och sen skulle man kunna få leva fritt i det här området. Precis. Det... Och det som är intressant med den här undersökningen är att på samma forum så har det finns så här, vad man kan säga, de har genomfört valundersökningar på det här forumet och frågat vilket parti skulle du rösta på. Och det parti som stämmer överens med mina värderingar och de värderingar som finns i det här förslaget, det är ju Liberala partiet. Och i de undersökningarna så har Liberala partiet fått ungefär 4%. Okej. Så det innebär att om vi antar att det är ungefär samma sorts personer som röstar i de båda fallen, så är det så att folket på Flashback är mycket mer benägna att tillåta folk att bryta sig ur svenska staten än att tillåta Liberala partiet komma in i riksdagen. Jo, det är sant. Och de får ändå ses som en mer liberal skara än genomsnittet. Ja, kanske inte i sina extremiteter, men åtminstone skulle ha de en
representation av Liberala partiet som skulle innebära riksdagsplats i ett allmänt val. Det var samtidigt det var så kallade liberaler som röstade i den här undersökningen och sa att de inte skulle tillåta, eller de inte visste om de skulle tillåta en secession att tillåtas. Okej. För annars känns det som den naturliga vägen är ju just att säga att skulle inte en majoritet vara okej med att jag avsäger mig staten Sverige? Istället för att säga att staten Sverige har fel, så kan man säga att jag vill ha med mig själv att göra och inte med detta system. Mm. Så att man inte kastar sten på de som så att säga inte håller med. Nej, och de som hyllar den svenska modellen, den svenska politiska modellen. Så att det är ungefär som att kan inte jag få ta min boll och gå hem? Mm. Och det är ungefär det som kanske skulle kunna tilltala en bredare publik då, även om de inte är liberalt sinnade. Mm. Och det verkar ju vara någon, alltså just den här idén om att jag eller vi inte uppskattar den politiska ordning som finns idag. Varför skulle inte vi kunna förstarta vår egen politiska ordning? Varför måste vi följa de lagar som ni förespråkar? Och på ett sätt så är det ju redan erkänt av svenska staten och andra stater genom till exempel FNs deklaration om mänskliga rättigheter, att varje så att säga folkslag ska få ha sin egen politiska representation. Mm. Att folkgrupper, de menar att alltså, det är ungefär standard i politiska sammanhang på internationell nivå, att folkgrupper skulle kunna få ha sin egen, de har rätt till självbestämmande. Varför skulle inte då de individer som inte håller med om en viss politisk ordning för kunna få ha sitt eget självbestämmande? Nej, det är just en fråga. Det blir ju att man gör skillnad mellan kulturella grupper och politiska grupper. Det kommer ju definitivt etniska grupper. Och etniska grupper är en bättre beteckning förmodligen, ja. Mm. Så att folk har den här förkärleken för att politik måste ske inom det demokratiska systemet, medan etnicitet och den tillhörande kultur måste visas en viss värdnad och respekt som innebär att de automatiskt får mer att säga till om. Men samtidigt så kan man undra om de inte av princip, nu är det i och för sig inte så att politiker och folk i allmänhet är särskilt principfasta, men förutom när det gäller att de ska bevara sin egen makt. Jo, det är klart, fast det är mer en implicit princip som går på automatik. Ja, och det är inte någon som de vill berätta högt. Nej, just så att men av princip så kan man definitivt tycka att om nu till exempel samerna i norr, som är en ganska liten klick, ska ha ett sameting och en större inflytande på politiken än vad, säg, en liten ort skulle kunna ha, så skulle man ändå säga, var i ligger egentligen skillnaden? Är det bara på grund av deras seder och deras modersmål som den här skillnaden ska finnas? Det låter inte rimligt. Man skulle definitivt kunna trycka på den här poängen, att lika väl som att av etnicitet skulle man kunna se det av en övertygelse i statsskick. Mm. För på ett sätt så tycker ju de flesta människor att rättvisa, som att vad är det rätt att göra mot andra människor, det har ingenting att göra med etnicitet att göra. Jag får inte behandla dig sämre för att du råkar vara alban. Men samtidigt menar många att jag får behandla dig bättre genom att jag får tillåta dig att bestämma över dig själv, om du är av en viss folkgrupp. Mm. Men de två, det verkar finnas viss en dissonans där. Mm. Om man nu menar att det är rätt att tillåta vissa människor att få bestämma över sig själva, varför skulle det inte vara rätt för andra människor också att få bestämma över sig själva? Och det är ju ett argument som jag tror skulle vara ganska starkt för att de flesta människor skulle se att det skulle vara intuitivt rätt att tillåta människor att bryta sig ur svenska staten.